Hjärtligt välkomna till dagens webbinar här från oss på SPF Seniorerna. Jag heter Veronica Schelin och är till vardags marknadschef här på SPF Seniorerna. Men idag ska jag ha glädjen att få hålla i ett webbinar här för er. Och det handlar om fulsälj och om dina rättigheter som konsument. Och vilka olika dåliga metoder som olika näringsidkare kan använda bland vid just fulsälj. Det går utmärkt att ställa frågor under det här webbinariet. Och då vill vi att ni ställer dem i funktionen Q och A, question and answer. Och den funktionen hittar ni oftast längst ner i bilden. Det beror lite grann på vilka inställningar ni har på er dator. Men längst ner i bilden så finns det en symbol som är två pratbubblor. Rör lite grann på den så kommer det fram, och det står också Q och A där. Och där kan ni skriva en fråga. Och ställ gärna era frågor under tiden. Vi kommer att hålla på i ungefär 45 minuter, 45-50 minuter. Där kommer vi sen att ta en bensträckare. Och därefter kommer vi att svara på alla frågorna. Så passa på att ställa era frågor under tiden. Och där kan ni också skriva andra kommentarer, eller om det är något annat ni vill fråga oss här i studion om. Vi kommer inte att svara på specifika frågor, alltså om ni har specifika ärenden som gäller just dig, utan det är allmänna frågor som vi kan svara på här idag. Om ni har specifika ärenden, pågående frågor som ni vill ställa som gäller just ditt ärende, så då är ni hjärtligt välkomna att kontakta Maria och Kristin här, så på den medlemsförmånen på den konsumentvägledningen som ni kan vända er till. Som de också kommer att berätta mer om. Och det är en medlemsförmån, så det är fritt att nyttja för er som är medlemmar. Dagens webbinar, det är en del av ett arvfondsprojekt som vi driver. Som drivs av Sveriges konsumenter, SPF Seniorerna och några andra medverkande organisationer. Och det heter då Konsumenträtt för alla. Och syftet är ju då att sprida kunskap om vad vi har för rättigheter som konsumenter. Webbinariet spelas in och det kommer att läggas upp på vår hemsida. Och där kommer ni också kunna ta del av den presentation som visas på PowerPoint-bilder. Så det kommer att ligga på hemsidan, men ni kommer också att få det utskickat till er senare här under veckan. Men det är inte jag som är expert på konsumentfrågor, utan med mig har jag Kristin Fransholm och Maria Wissell från Sveriges konsumenter. Och de är båda två erfarna konsumentvägledare. Och det är också de som svarar på frågor som kommer in till konsumentvägledningen. Så att om ni har frågor så är det då Kristin och Maria som ni kommer att ha kontakt med. Med oss i studion så har vi också Cecilia Backendor som är projektledare för hela det här arvsfondsprojektet och håller ihop allting. Och hon kommer att komma in lite senare när vi har frågestund efter bensträckaren. Med det sagt så ska jag lämna över ordet till er. Varsågoda. Tack. Tack så mycket. Tack Veronica att vi kommer hit och nyttjar den här fina studion och berätta om konsumentfrågor. Det är ju någonting som vi brinner för. Det vi ska prata om, det är konsumenträtt för alla. Och det är alltså ett projekt om dina rättigheter som konsument, som Veronica sa. Och vi, som Veronica sa, är Kristin Fransholm. Och jag heter Maria Wissell. Och vi kommer då från Sveriges konsumenter, som är en paraplyorganisation för olika konsumentorganisationer. SPF är då en av medlemsorganisationerna. Och vi har fått förmånen att jobba i det här projektet tack vare då Allmänna arvsfonden. Och det här projektet då, som heter då Konsumenträtt för alla. Det föddes faktiskt från en önskan från en av våra medlemsorganisationer. Att varför har inte vi konsumentvägledning via Sveriges konsumenter? För Sveriges konsumenter har också konsumentvägledning. För en del upphandlade kommuner och stadsdelar. Det startade 2020 och då var det på försök. PRO Västmanland startade det i. Vi hade konsumentvägledning och de konsumenter som inte hade egen konsumentvägledning. Ni kommer senare få höra om att det ser ganska dystert ut med den lokala konsumentvägledningen.
Det visade sig sen att det var ju fler av våra medlemsorganisationer som ville vara med i projektet. Och det var förutom vägledning också föreläsningar och lite seminarier som vi hade. Men efter tiden så märkte vi att vi ville mer. Och då så föddes den här idén om att söka pengar till ett arvsfondsprojekt där vi kan utarbeta metoder. Både för konsumentvägledning där vi når i första hand äldre, alltså medlemmar i våra partnersorganisationer, men också i olika funktionsrättsorganisationer. För det här med konsumentjuridik är ju någonting som är ganska knepigt. Och att bara öppna lagboken, det är ingenting som de flesta av oss klarar av att tolka. Målet med det här projektet, det är ju då att vi ska ha riktad konsumentvägledning till de konsumenter som bäst behöver det. Vi ska stötta den lokala kommunala konsumentvägledningen och vi ska göra konsumentvägledningen och våra konsumenträttigheter mer kända. För det är ju så här att ute på marknaden så finns en massa företagare som inte heller kan konsumentjuridiken. Och kan inte jag som konsument, om inte jag vet vilka rättigheter jag har, ja då blir det ju kaos. Är ni som konsumenter rustade med vilka regler är det som gäller? Vad är det jag har rätt att kräva? Ja, men då har ni ju automatiskt ett övertag och klarar er bättre ute på marknaden. Det här med konsumentjuridik och konsumenträttigheter är ju någonting som man tänker att Konsumentverket och Allmänna reklamationsnämnden sköter. Men det finns för dig som konsument en kommunal, lokal konsumentvägledning ute i våra kommuner. Men det ser inte så bra ut, Kristin, eller hur? Nej, det gör ju tyvärr inte det. Vi ska titta här på kartan över Sverige. Alldeles strax ska vi kolla på den. Där har vi den. Ja, här ser vi då vårt land. Och det jag menar med att det är sorgligt och som Maria var inne på här över hur det kommunala stödet ser ut, det är att alla de grå områdena som ni ser, där saknas det kommunal konsumentvägledning. Och den här utvecklingen mot färre kommunala konsumentvägledning har gått väldigt fort. 2015 då hade 270 av landets alla kommuner konsumentvägledning. Idag är det 168 stycken som har den kvar. Och vägledningen ges också på väldigt olika nivåer. I de gula områdena så ger man något som kallas för en allmän konsumentvägledning. Och det innebär att man kan få veta om att det är ett konsumentproblem man har, att det finns lagstiftning och sen blir man hänvisad vidare till annan instans som till exempel Hallå konsuments rådgivning som finns. I de gröna områdena så ger man lite mer vägledning, den är så kallad grundläggande. Där kan jag få hjälp att veta vilken lagstiftning det är som gäller för mitt ärende och hur jag också kan använda den och ta mitt ärende vidare. Hur ska jag göra för att reklamera och vad kan jag kräva av en säljare? De blåa områdena är den fördjupade vägledningen. Och det är väl den vägledningen som i alla fall vi Maria anser är värd sitt namn. Där kan jag få hjälp att tolka mitt avtal, titta på villkor. Jag kan få hjälp att ta kontakt med en säljare om det har skurit sig oss emellan. Och även få hjälp att göra en anmälan till Allmänna reklamationsnämnden. Så det vi önskar det är ju att vi ska se mer blått på den här kartan framöver. Jag vill också be er nu när jag har chansen att tänka efter och titta. Hur ser det ut i er kommun där ni bor? Och skulle ni på något sätt kunna påverka era politiker till att bli en blå kommun om ni redan är det idag? Det jag och Maria ska prata om nu under den här stunden, det är vart kan man vända sig för att faktiskt få hjälp när man har problem som konsument. Och för att kunna veta om man för överhuvudtaget har en konsumentfråga så måste man ju veta i vilka situationer är vi konsumenter, när räknas vi som det. Vi kommer även prata om vad ett bedrägeri är och vilken lagstiftning det finns som skyddar oss konsumenter. För vi har ett bra skydd, men det gäller att veta om sina rättigheter också. Vi kommer också prata om olika köpsituationer. För det är så att vi har olika konsumentskydd beroende på var och vilket fordon vi handlar och gör. Sen kommer vi
skicka med en liten viktigt att tänka på listan för att sammanfatta om alla goda råd som ni förhoppningsvis har fått med efter den här stunden. Ja, konsumentstödet. Jag har pratat om den kommunala konsumentvägledningen som ni förhoppningsvis har ute i er kommun. Maria har också pratat om vårt projekt Konsumenträtt för alla som ger er som medlemmar möjlighet att få den här rådgivningen. Och vi i projektet arbetar för Sveriges konsumenter som är en ideell obunden organisation och som verkligen arbetar för alla konsumenters bästa. Man jobbar med att svara på remisser och man jobbar med politisk påverkan, syns i media. Kan säga att man är konsumenternas vakthund för att verkligen förtydliga vilken arbete man faktiskt gör för att värna alla konsumenter och rättigheter. Och man äger också tidningen Råd och Rön. Sen har vi en rosa plupp där nere som det står Hallå konsument i. Och det är alltså Konsumentverkets vägledningstjänst. Dit man kan ringa oavsett var man bor i Sverige och få hjälp med sitt konsumentproblem. Man har dock inte möjlighet att få avtal granskade eller få komma tillbaka till samma vägledare om det så att man har ett ärende som pågår under en längre tid. Utan det är mer korta, snabbare svar. Sen har vi en mörkblå cirkel där det står konsumentbyråer. Och det är så att vissa områden är lite mer komplexa och svåra för oss konsumenter. Och då finns det olika byråer, bland annat med inriktning inom bank, försäkring, telekom och el. Så har man frågor inom de områdena kan det vara bra att kontakta konsumentbyråerna. Sen har vi Allmänna reklamationsnämnden som är den myndighet som prövar tvister för oss konsumenter. Och de har en förhållandevis enkel handläggning och det är även gratis att göra en anmälan dit. Så har man behov av att få sin tvist prövad, man kommer kanske inte överens med företaget, då kommer man in på Allmänna reklamationsnämndens hemsida och gör en anmälan där. Ja, vi har ett fantastiskt stöd och det finns många rättigheter. Men man... Ja, det är det. Men Maria, det kanske var någon som hade sin mikrofon på eller så. Vi kör vidare så får vi se. Mm. Maria, vi har ett fantastiskt stöd. Men hur ska jag veta om jag är konsument eller inte? Ja. Ja, det är verkligen inte självklart när man är en konsument. Mm. Och det här konsumentskyddande, de här konsumentskyddande lagarna som vi har, både marknadsrättsligt och civilrättsligt, de gäller ju bara när jag är konsument. Och då börjar vi alltså från början. En konsument är en person som köper en vara eller en tjänst av någon som bedriver näringsverksamhet. Det måste vara så att du köper någonting för privat bruk. Jag vet att det är ganska många som när man går i pension kanske fortsätter med sin verksamhet i liten skala. Man kanske har något litet konsultuppdrag eller man tar små uppdrag. Och så tänker man smart att jag köper den här telefonen på mitt företag, då kan jag dra av momsen. Och då är man inte konsument. Så det är någonting som är viktigt att tänka på. Om man har verksamhet, köper något i verksamheten, då gäller inte de konsumentskyddande lagarna i den situationen. Men köper du telefonen privat, då är du konsument. Du köper den för att använda den, inte i verksamhet utan hemma i din familj som vardagsvara så att säga. Och du måste alltså det är någonting som du ska använda inte i verksamheten utan privat. Så även om du köper den privat och använder den i verksamheten så är du egentligen inte skyddad av konsumentlagstiftningen heller. Och sen måste du då alltså köpa av en näringsidkare. Det är inte ovanligt att man ringer till oss och säger att ja, men konsumentlagarna eller näringsidkaren säger att konsumentlagarna gäller inte för att det här var någonting som jag bara gjorde liksom svart. Eller man tror att man, för att man har betalat något svart så gäller inte konsumentlagarna. Men oavsett om du köper av någon som bedriver verksamhet i ett bolag. Det kan vara enskilt bolag, det kan vara ett aktiebolag, ett handelsbolag. Det kan vara en organisation. Det kan vara till exempel SPF som säljer resor. Då räknas det också som näringsidkare i lagens mening. Det som har med skatteregler att göra har ingenting
näringsidka begreppet i konsumentlagstiftningen att göra. Så det du köper som privatperson för att använda i ditt privata liv av ett aktiebolag, enskilt företag, en förening och även ibland av det offentliga. Till exempel finns det domar på när man har köpt barnomsorg och varit missnöjd med det eller äldreomsorg. Det kan också i vissa fall räknas som en näringsidkarköp, även om det inte är näringsidkare i det vi allmänt kallar som näringsidkare. Sen kan man, det finns de som bedriver hobbyverksamhet och då kan man göra det till tjäna upp till 12 000 kronor utan att man behöver skatta. Och då blir det inte ett konsumentköp. Så sådana som står på en marknad och säljer bara upp till ett visst belopp, då räknas inte som en näringsidkare och då gäller inte konsumentlagstiftningen. Men så fort någon säljer någonting för att tjäna pengar i lite större omfattning, ja då är det en näringsverksamhet och konsumentlagstiftningen gäller. Oavsett om det är svarta eller vita pengar. Vi får väldigt mycket frågor till vår vägledning om folk som har blivit bedragna på ett eller annat sätt. En väldigt vanlig öppning på frågorna till oss är: åh, jag har blivit lurad. Och samma sak gäller önskemål om föreläsningar. Det är jättemånga som vill att vi ska komma och prata om bedrägerier. Och vad är då ett bedrägeri? Ett bedrägeri, det är någon alltså som lurar någon att göra något som man inte hade gjort i annat fall. Och där syftet från bedragaren är att tjäna pengar. Och det blir en ekonomisk skada för mig som konsument, om vi nu använder konsumentbegreppet. Och det där är ju någonting som faller under brottsbalken. Alltså det är inte i första hand konsumentlagstiftningen som skyddar oss där. Vi ska säga att även försök till bedrägeri är brottsligt och det här ska polisanmälas. Men det finns alltså vissa delar i det här bedrägeriet som har en konsumentjuridisk aspekt som jag kommer tillbaka till. Men hur låter det när man ringer till oss? Ja, då kan det vara så här att de ringde från Kronofogden och sa att du har massa mobiltelefoner som är köpta i Göteborg som du inte har betalat. Va? Säger jag. Jag har inte varit i Göteborg och köpt några mobiltelefoner. Jo, jag ser här att det är 7 mobiltelefoner som är köpta på kredit här nere och de inte betalade. Nej, det måste vara något fel. Jaha, säger de i andra änden av luren då. Men då kan det vara så att du har blivit utsatt för ett bedrägeri. Det kan vara så att någon har liksom stulit din identitet och köpt de här telefonerna i ditt namn. Men alltså, det är så mycket bedrägerier nu. Vi har ett samarbete med bankernas säkerhetsavdelning. Vänta lite, så ska, om du vill så kopplar jag dig till din bank säkerhetsavdelning. Vilken bank har du? Ja, jag har Nordea. Ja, men vad bra. Nordea, de är med i vårt samarbete. Vänta lite så kopplar jag dig. Och så blir man kopplad till Nordea säkerhetsavdelning. Och där hjälper de dig att skaffa ett nytt bank-ID och knappa över dina pengar till ett mycket säkrare konto. Nu är det ju så att det här är ju inte alls något samarbete mellan Kronofogden och Nordea säkerhetsavdelning, utan det här är ett rent bedrägeri. Och det som man ska självklart göra, att man ska, om man råkar ut på någonting sånt här, då ska man ju anmäla till bankens klagomålsansvarig här och man ska anmäla till polisen. Och de här, det som handlar om bedrägeriet där någon har lurat dig, det är som jag sa en polissak. Men förhållandet till banken, där kan man ha hjälp av konsumentlagstiftningen. Och där finns det ett regelverk som säger att om jag har blivit lurad på det här sättet och någon bedragare har flyttat mina pengar till ett annat konto, alltså till deras konto, då räknas det som ett obehörigt uttag. Det är ett uttag som inte jag hade gjort om jag hade vetat vad det handlade om. Och är det någon annan som har gjort det, då räknas det visserligen som grovt
oaktsamt eftersom jag har gett tillgång till mitt konto till någon annan. Då kan man som max bli av med 12 000 kronor som är det man får stå för av de pengar som försvinner. Men om jag har blivit lurad att själv flytta de här pengarna, ja, då räknas det som särskilt klandervärt. Då har banker och högsta domstolen bedömt att då är det inget obehörigt uttag. Då är det ju jag själv som har flyttat pengarna. Ingen annan som har flyttat mina pengar. Och särskilt klandervärt och när det då är alltså ett behörigt uttag. Då kan man i värsta fall få stå för hela beloppet själv. Och där har vi ju haft konsumenter som har ringt till oss och det har handlat om hundratusentals kronor som man har blivit av med. Och varför är det då så lätt att bli lurad? Det är så här att på uppdrag av två professorer, Lars-Olof Johansson och Karl Ask, på uppdrag av Konsumentverket, så har de då gjort en forskning på det här och kommit fram till vad det är som påverkar oss konsumenter att fatta sådana här riskfyllda beslut. Och då är det, som det står på bilden här, det individuella riskfaktorer som stress, känslighet, ålder, auktoritet och IT-vana som påverkar då vår förmåga att fatta beslut. Och är det då någon som ringer och säger, oj, du håller på att bli utsatt för ett brott. Ja, men då går ju stressen igång och då handlar vi orationellt. Är vi lite äldre så kanske, då vet vi att man är en målgrupp för bedrägeri. Det är tyvärr många bedragare som särskilt riktar sig till äldre och unga som då man räknar med kanske inte har garden lika starkt uppe och är lika misstänksamma. Och sen har det då att göra med auktoritet, att någon ringer från banken eller kronofogden. Ringer de från banken eller kronofogden, ja men då är det väl sant. Och sen IT-vana, ju mindre IT-vana vi har, ju lättare är det att man råkar av misstag göra fel. Och vi riskerar att fatta sämre beslut när vi blir överraskade och i stressiga situationer. Precis som någon ringer från kronofogden och säger att du håller på att bli utsatt för ett brott. Och sen när vi saknar preferenser, ovana. Vi är inte så vana vid att man blir utsatt för brott. Därför har vi liksom inte vi är inte riktigt beredda på det. Är vi inte riktigt beredda på det när vi blir överraskade. Ja, men då fattar vi också orationella beslut. Och sen är det lite konstigt för att när vi blir osäkra, då tenderar vi att bli mer tillitsfulla. Så fort jag känner mig lite osäker och någon säger att jag ska hjälpa dig. Ja, men då är det lätt att vi tror att någon ska hjälpa mig. Även om det är en bedragare som hjälper mig. Nästa bild. Ja, och nu har jag ju pratat mest om det vi kallar bedrägeri, där vi inte hjälper till med själva bedrägeriet, men kontakten med banken kan vi hjälpa till med. Men väldigt många av de som ringer till oss, vi vet ju att det här är ett jättestort problem i samhället. Och oavsett om det är brott eller det vi kallar fulsälj, som Kristin kommer att prata om lite senare, där ni som äldre och är en särskilt utsatt grupp, så är ni ju en av väldigt, väldigt, väldigt många i samhället som blir utsatta för risken att bli lurade och som blir lurade. Alltså hos oss konsumentvägledare i landet, så under de första 8 månaderna i år, så var det nästan 2000 anmälningar om olika typer av att man hade blivit lurad. Och polisen 2022 har vi siffror på, och då är det ju nästan 200 000 bedrägeribrott som anmäldes. Och det är ju verkligen bara toppen på isberget. 5,7% av oss har blivit utsatta för försäljningsbedrägeri under 2021. Och 3,5% av befolkningen, alla alltså, har blivit utsatta för kort- eller kreditbedrägerier. Så tyvärr. Blir man utsatt för försök eller man
faktiskt blir bedragen eller lurad, så är man en av väldigt, väldigt många. Och det är därför som vi tycker då att det här projektet är så viktigt att gå ut och försöka ge redskap för att vara bättre rustad att stå emot att bli lurad och hur man ska göra när man har blivit det. Det finns då sätt att förebygga de här bedrägerierna. Och det är ju att man aldrig ska lämna ut sina personliga uppgifter. Och aldrig använda sin bankdosa eller bank-ID på uppdrag av någon som kontaktar dig. Och att man ska kolla upp vem är det som ringer. Ring tillbaka. Så fort du känner minsta lilla osäkerhet, en dålig magkänsla, avsluta samtalet. Och man kan också gå in och spärra obehörig adressändring hos Konsumentverket. För vi vet att folk skriver sig på adresser, skickar saker till adresser där de inte bor. Med viktiga brevlådor. Och de här bedragarna, de skräms ju ofta genom att gå ut och säga att vet du om att ditt namn och dina uppgifter ligger ute på nätet? Men vi kan hjälpa dig och se till att du inte blir bedragen. Alltså visst, så fort du har varit ute på nätet, det är ju offentliga uppgifter. Skatteverkets uppgifter om dig är offentliga. Det är handelsvara. Så att det där är inget konstigt med det. De som ringer och säger att vi ska hjälpa dig att få bort dem, de är ute i ett annat syfte. Och som sagt, det är inte själva bedrägeriet som konsumentlagstiftningen skyddar, utan det är förhållandet till banken. Och i förhållandet till banken så är det viktigt att du direkt reklamerar, alltså klagar till banken att det här har hänt. Om inte du får rättelse så överklagar du till bankens kundombudsman. Får du inte rättelse där, ja då anmäler man till allmänna reklamationsnämnden. Och där kan du ta hjälp av en lokal konsumentvägledare eller av mig eller Kristin eller våra kollegor som jobbar på Konsumentcentrum med vägledning. Och som jag sa, det finns den här vägledande domen i Högsta domstolen som det blev väldigt mycket uppmärksamhet kring när den kom. Den skyddar i de fallen där det är någon som har lurat av dig ditt bank-ID eller dig din PIN-kod och det är någon annan som flyttar dina pengar. Men det finns alltså ingen praxis, ingen dom, varken i beslut i reklamationsnämnden eller i domstol, där det är du själv som har råkat flytta pengarna. Och jag vet att konsumentombudsmannen, de har försökt att driva sådana ärenden i domstol, men ännu så länge så har bankerna valt att förlikas, det vill säga de har valt att möta konsumenten på halva vägen. Antagligen vill de inte ha en dom i ärendet. Men man kan begära något som heter KO-biträde. Det är alltså hjälp från konsumentombudsmannen att driva ett ärende. För risken om man själv driver ett ärende och förlorar i domstol är ju att det kostar mycket pengar. Så har man råkat ut för någonting sånt här, ett bankbedrägeri där man själv har råkat flytta pengarna, så kan man ansöka om det vi kallar KO-biträde. Hjälp från konsumentombudsman att driva ens ärende. Men kontakta då först din konsumentvägledare så kan de guida dig vidare. Ja, tack Maria. Vi har hört mycket om bedrägerier. Och det är ju jättetråkigt och tragiskt många gånger. Men vi har också ett väldigt stort problem med fulförsäljning. Och fulförsäljning, det har vi definierat som när andra människor försöker få folk att köpa saker eller teckna avtal genom att göra det på ett vilseledande sätt. Alltså använda vilseledande affärsmetoder. Man berättar inte precis som det är när det gäller avtalet. Man undanhåller villkor och ställer väldigt höga krav på konsumenterna att först
läsa och ta till sig väldigt mycket information innan man egentligen ska våga tacka ja. Och det är väl inte fel. Självklart ska man ju läsa innan man tackar ja och lyssna noga. Men det är inte alltid så lätt. Det är väldigt stressande situationer. Det händer oftast i situationer som man kanske är pressad i. Men för att ge några exempel på vad den här fulförsäljningen är så har vi skrivit upp tre vanliga situationer. Och den första som jag tänkte berätta om och som ni säkert kanske känner igen er i också, det är abonnemangsfällor. Och abonnemangsfällor, det är vanligt förekommande när det gäller tv- och musikstreamingtjänster. Och då är det så att man ofta får en månad gratis faktiskt. Och för att få den här månaden gratis så behöver vi dela våra kontakt och även kortuppgifter som då säkrar upp till företaget att det finns pengar. Och det kanske man inte tänker på just där och då, för då är man så glad över att få den här månaden gratis så man inte funderar över varför måste jag lämna mina kortuppgifter. Jo, det är ofta så att i det finstilta i avtalet, om man läser det, så kan man se att den här tjänsten sedan fortsätter som en tills vidare prenumeration. Och det är tyvärr inte allt för ovanligt att vi har personer som ringer till oss i vägledningen och har sett att det har dragits pengar från deras kort på det 5, 6, 7, 8 månader långt efter. Så den här tjänsten som först var gratis blir snart ganska så dyr kan det bli. Så det gäller att bara passa upp läsare i så att inte hamna med sådana här abonnemangsfällor. En annan vanlig situation är värderingssidor. Om ni är ute på nätet så har ni säkert sett att det kan poppa upp annonser om att man kan få sin bil värderad gratis. Och det kan ju vara väldigt intressant och kul att veta värdet på sin bil. Särskilt om man kanske står i begrepp att sälja den. Men då är det ofta så här att en tid efter att man har fått den här värderingen gjord så kommer en faktura. Och om man då är lite inläst på lagstiftning, konsumentlagstiftning, så har man så kanske hört att man har ångrätt när man har ingått avtal på nätet. Men då har ofta de här företagen gjort, märker vi, att man har en ruta som man mer eller mindre tvingas att kryssa i. Och då frånsäger man sig sin den här rätten att ångra det här köpet. Eftersom den här värderingen sker just där och då. Men som sagt, för att man ska kunna komma runt det här ångrätten som företag så behöver man att vi konsumenter kryssar i en sån här ruta. Och att det tydligt framgår att man frånsäger sig sin ångrätt. Men samma sak där. Tyvärr så läser vi inte alltid hela texterna. Det kan ofta vara skrivet med väldigt liten text. Så att notera inte att det här sker helt enkelt. Men så var lite pass upp där. Det är oftast ingenting som är gratis. Så se till att vara vaksamma innan ni kryssar i och klickar och beställer. Den tredje punkten som vi har är provpaket. Och det har varit väldigt förekommande under en lång tid. Och särskilt den senaste tiden har vi haft väldigt många konsumenter som har ringt oss. Som har blivit lurade att ta ett så kallat provpaket. Ofta på hälsokostprodukter har det rört sig om. Många gånger har man blivit uppringd av en säljare. Som kanske ställer några frågor. Det verkar som att det är någon sorts enkät man ska besvara. Och sen så får man också möjlighet att få provpaket hem på hälsopost mot en frakt på, oftast brukar det röra sig om 29 kronor kanske, så det känns ändå ganska billigt. Så varför inte prova? Kan väl inte vara fel med lite hälsopost och pigga på sig. Men när man då har svarat på det här, att man, den här enkäten, och sagt ja, men jag kan nog tänka mig det här provpaketen, då skickar säljaren ofta ett sms som man ska svara på, och det skriver man ja eller okej på. Det är inte så svårt, det klarar många av oss idag. Och provpaketen kommer hem. Sen efter en tid så brukar det oftast, kan man säga, efter att de här 14 dagars ångerrätt har löpt ut, så kommer nästa paket. Och ofta kan det innehålla två försändelser till och med och en faktura. Och då börjar det här kosta pengar. Och går man då in sen på företagets hemsida och läser, så har man oftast förbundit sig till en prenumeration på både 6 och 7 och 8 månader. För oftast 300 kronor i månaden. Så det här kan alltså börja kosta ett par tusen kronor i värsta fall innan det är över. Så viktigt att tänka sig för även där. Vad är det jag tackar ja till och hur gör jag det? Men när det gäller fullförsäljning så har vi ju ändå ett bra konsumentskydd i Sverige, får man säga. Vi har lagar som skyddar oss.
som ska hjälpa oss i olika situationer som vi hamnar i. Det gäller då bara att veta vilka är de här lagarna och hur ska jag använda dem när jag blir drabbad. Och de här fyra lagarna som ni ser på bilden, det är de vanligaste som jag och Maria arbetar med. Och jag tänkte kort gå igenom när de gäller och när ni har hjälp av dem. Konsumentköplagen, den hjälper oss, eller skyddar oss ska jag säga, när vi köper lösa saker och varor. Och det är samma lagstiftning om vi köper en tröja för 300 kronor som om vi köper en båt för 4 miljoner. Så det är ändå konsumentköplagen som vi har vårt skydd i om något går fel vi köper. Konsumenttjänstelagen, det hör man på namnet, det gäller när vi köper tjänster. Det kan vara en bilverkstadstjänst, en hantverkare, ett abonnemang och så vidare. Så alla tjänster är beskyddade där i. Sen har vi lag om distansavtal och avtal utanför affärslokal. Och det är när vi gör de här lite mer luriga köpen där vi kanske inte träffar säljaren fysiskt, till exempel på telefon eller på nätet. Så där har vi lite specifika fördelar som vi kommer komma in på just för att det är lättare att bli överrumplare och det är svårare att kanske ta ett klokt val i de situationerna. Den fjärde, konsumentkreditlagen. Och den kan man väl säga att vi de senaste åren har sett att konsumenter har mer och mer nytta av. Och det beror på att vi konsumenter handlar allt mer på kredit. Och att handla på kredit innebär inte bara att det är kreditkort som vi använder oss av. Det kan också vara att vi köper en vara på faktura. Och alltså då väntar med vår betalning kanske 14-30 dagar. Då är det också ett kreditköp. Och har vi handlat på kredit, då är det så att om vi får problem med en vara som vi har köpt och klagar till företaget, då kan vi också ställa samma klagomål till kreditbolaget. Det är den rättigheten vi har enligt konsumentkreditlagen. Sen är det så att vi även självklart jobbar med fler lagar. Vi har marknadsföringslagen, prisinformationslagen, produktansvarslagen. Men de här fyra är de stora mest frekventa. Och som är också extra bra för er att ha lite koll på. Ja, det är ju så här att man kan ju undra var äger den här fulförsäljningen rum då? Ja, det vi ser det är nog att den äger rum i alla de här sammanhangen som ni ser på bilden. Det är väl kanske inte riktigt lika vanligt i butik. För då går man ändå in, man möter en person öga mot öga. Och man kan titta på varorna. Men absolut, det förekommer även där. Och det gäller att bara passa upp faktiskt. Men det vi har då, oavsett om vi handlar i en butik. Eller om vi handlar på telefon eller utanför affärslokal. Så har vi alltid rätt att klaga på dåliga varor och produkter. Och det kan vi göra upp till 3 år. Så 3 års reklamationsrätt har vi. Oavsett ställe som vi har handlat på. Men Maria, nu ska du få berätta lite mer här. Vad som gäller kring när vi handlar i butik. Ja, som du sa så kanske inte vi tänker att vi inte blir lika lurade i butik. Och det är klart det är mycket svårare att lura någon öga mot öga. Än när man sitter bakom en skärm och lurar folk som inte man ser i ögonen. Men tyvärr så händer det där också. Ett exempel kan gå till så här. Vi har en konsument, vi kallar henne Eva. Hon går in i butiken för att hon ska köpa en laddkabel till sin mobil. De går ju sönder, titt som tätt. Och sen går hon ut ifrån butiken med en påse med en ny mobiltelefon, ett nytt abonnemang, en surfplatta och ett abonnemang till surfplattan. Det hade hon inte riktigt tänkt sig och det var ingenting som hon behövde, men eftersom hon var en kund som de gillade i butiken och just idag för henne fanns ett särskilt bra erbjudande, alltså den där tecknade ett abonnemang, hon hade ju bara kontantkort, det är mycket smartare att teckna ett abonnemang, det blev billigare så säljaren, och just om hon tecknar ett abonnemang idag då får hon en telefon med på köpet. Och när hon ändå är i butiken så är det inte bra att ha en padda, en surfpadda. För att synen ändras ju lite med åren och det är mycket behändigare och bekvämare att läsa tidningen på en padda än på en telefon. Och eftersom hon nu ändå köpte telefon och abonnemang så får hon ett extra bra erbjudande på den här paddan.
Och så kommer hon hem och så börjar hon tänka efter, vad behöver jag? Hur mycket ringer jag? Jag har ju både dator och bredband hemma. Varför ska jag ha mobil, surf till en padda och en telefon? Jag klarar mig jättebra med ett kontantkort, eller jag klarar mig jättebra med det jag har haft innan. Och sen så finns det ju den där lagen om ångerrätt, så hon går tillbaka till butiken och säger att jag vill utnyttja lagen om ångerrätt. Tyvärr. Någon lag om öppet köp, alltså någon särskild lag om ångerrätt som gäller i butik, har mig vetligen inte funnits sedan jag började 89 och jobbar med de här frågorna. Det är när du handlar på distans, alltså där du inte träffar säljaren i första hand, som vi har de där 14 dagars ångerrätten. Däremot om de här varorna går sönder kan hon ju gå tillbaka och klaga på de varorna, som Kristin sa, i upp till 3 år. Och det är oavsett om de säger att det finns någon garanti eller inte. Reklamationsrätten har du ändå. Men öppet köp och ångerrätt, det måste man avtala särskilt om. Det är ingenting som finns automatiskt. Vi är lurade att tro att det alltid finns, för många stora kedjor har det. Men du måste särskilt avtala om öppet köp eller bytesrätt när du handlar i butik. Sen så är det köp utanför affärslokal. Vad är det då? Ja, vi fick lite bättre rättigheter för ett antal år sedan. Det var ganska mycket gatuförsäljning, där det såldes allt möjligt på gator och tillfälliga stånd. Och då tyckte lagstiftaren att det här måste vi få bukt med. Så att om man blir överrumplad, säg att det står någon på gatan, det är någon som kommer på en strand, du går i en galleria och någon hoppar på dig och säger, men hallå, vad har du för elabonnemang egentligen? Ska du inte byta ditt elabonnemang? De där överraskningssituationerna, då har vi också 14 dagars ångerrätt. Jag hade en man som berättade, han hade varit och tränat, han var jättesvettig. Och så kommer det någon och säger, åh, du ser svettig ut, varsågod, här får du en vattenflaska. Åh, men schysst, tack, sa han. Och sen såg de där och pratade om träning och allt möjligt. Och helt plötsligt hade han ett nytt elabonnemang. Och när han ringde till mig så sa han, jag är överläkare på KS. Jag är van att fatta tunga beslut. Så blir jag lurad av någon som ger mig en vattenflaska. Men där hade han 14 dagars ångerrätt. Eftersom det är ett avtal utanför affärslokal. Sen händer det inte så vanligt nu för tiden, men förr var det väldigt vanligt med dammsugarförsäljare som kommer och ringde på dörren. Nu är det kanske vanligare att man kommer och ska säga att det har varit så mycket inbrott här i ditt område. Och det är jättemånga i din bostadsrättsförening som har köpt nya säkerhetsdörrar. Och nu har vi jättebra erbjudanden på säkerhetsdörrar. Och så kommer de och så installerar de en ny säkerhetsdörr när du faktiskt hade en riktigt bra dörr innan. Och då känner du dig ganska lurad. De kostar mycket. Hur blir jag av med den här dörren? Det går väl inte? Jo, har någon ringt på din dörr, sålt på dig någonting, så har du också 14 dagar ångerrätt. Och i de här fallen så är faktiskt företagen skyldiga att komma och hämta dörren. För det är ingenting du stoppar på ett evigt. Verkligen inte. Telefonförsäljning då? Ja, denna telefonförsäljning har varit ett stort problem under många år. Och att det är ju svårt att handla på telefon, som jag sa tidigare. Man ser inte säljaren och man ser inte vad det är man erbjuds att köpa heller. Därför kom det faktiskt tillägg i lagstiftningen som säger att det räcker inte bara att tacka ja muntligen till ett avtal på telefon, utan det behövs en skriftlig signering som jag ska komma in på alldeles strax. På något sätt då att man gör det skriftligt, och det kan man göra i sms eller via bank-ID till exempel. Men det man ska tänka på när man handlar på telefon, det är dock att dels så finns det vissa undantag från ångerrätten som Maria pratade om tidigare. Vi har 14 dagars ångerrätt, men det är faktiskt så att lotter, evenemang som sker på en viss dag och resor är undantagna. Så köper man sånt på telefon ska man vara lite extra pass upp och verkligen veta att man vill ha det här då. Men bevisbördan för att det finns ett avtal när vi handlar på telefon, den ligger ändå på företaget. Så de ska kunna visa att det finns ett skriftligt avtal.
Och skriftlighet är viktigt, och det vet vi, för att vi har många konsumenter som ringer till oss och har ångrat ett avtal med företaget. Eller hur, Marianne? Ja. Men då har de ringt och ångrat. Så när personen då ringer tillbaka för att de här paketen, till exempel med hälsokost, fortsätter att komma, så säger företaget att nej, men det finns inget samtal från dig. Du har inte ringt in och ångrat. Vi kan inte se någonting här. Så ska ni ångra avtal, gör det alltid i skriftlig form. Och då är ju e-post ett bra sätt att använda sig av om man har möjlighet. Sen ska man också tänka sig för när det gäller det här med att tacka ja till information. Man kanske känner sig osäker att köpa någonting. Men man säger att du får gärna skicka hem papper. Och det tycker ju vi som vägledare är väldigt bra. Läs igenom i lugn och ro hemma innan du bestämmer dig. Men tänk då på att inte svara ja på något sms eller dylikt för att bara få hem information. Då kan det i värsta fall vara så att ändå tackar ja till ett avtal. Kravet kom om att man var tvungen att signera på något sätt skriftligen. Och som jag sa, oftast är det ett sms som är det vanligaste. Och säljaren låter ofta väldigt enkelt. Det är bara att du skriver ja eller okej i det här smset så är allting klart. Och har man gjort det, då finns det faktiskt ett giltigt avtal. Och det som är viktigt då, det är att inte bara lyssna på vad säljaren har sagt. För oftast är det så, inte alltid men ofta, att det säljaren säger inte alltid överensstämmer med vad som står i det skriftliga avtalet. Och det är någonting som vi ser väldigt ofta. Man har sagt att det är provpaket eller att det är bara ett paket och så vidare. Men skulle man ha gått in och läst de här villkoren som medföljer i det här smset, så står det kanske något helt annat. Till exempel att det rör sig om en prenumeration som vi förbinder oss till. Så viktigt, viktigt. Läs hela texten och var noga där med att inte skriva ja eller okej om ni inte är helt säkra och vet vad det är ni tackar ja till. Något som också händer relativt ofta, det är att säljaren gärna vill stanna kvar i telefonen under samtalet för att hjälpa oss lite att signera. Att verkligen få det här jaet från oss konsumenter. Men då är det faktiskt så, och det här är viktigt att ni kommer ihåg, att signerar ni ett avtal under pågående samtal, då är inte det avtalet giltigt. Så tänk på det. Då har ni faktiskt inget avtal om det sker under samtalet. Vi hade en man som heter Nissan, var 78 år och kontaktade oss i vägledningen. För att hans telefonbolag hade ringt upp honom och erbjudit honom ett nytt, mycket bättre abonnemang. Då frågade han om Nisse, det är klart att du vill sänka dina kostnader. Och vem vill inte det i dessa tider? Så Nisse gick med på att ta ett nytt avtal hos sin operatör. Sen gick det ett antal veckor och Nisse fick hem papper och information. Och även en faktura som till och med var dyrare än den fakturan han brukar få från sin vanliga operatör. Och när han läste lite närmare så såg han också att det var inte den vanliga operatören som brevet kom från. Utan det var en operatör med ett liknande namn. Så den här operatören hade alltså lurat Nisse att han ringde från hans bolag för att få honom att byta. Så återigen, var uppmärksamma på vem är ni pratar om. Be hellre att få information hemskickad och fundera i lugn och ro. Det man också ska komma ihåg när det gäller telefonförsäljning, det är att om jag själv ringer upp en säljare för att beställa en tjänst, då har jag ingen ångerrätt. Utan det är bara när man själv går till. Ja, telefonförsäljare, det är ett gissel. Och där ringer de då när man inte helst vill att de ska ringa heller. Så ett tips från oss kan vara att man kan mixa sin telefon. Det finns en tjänst som kallas för mixtelefon som man kan söka på. Och då, om man mixar sin telefon, då kommer man, eller ska helst inte i alla fall, bli uppringd av telefonförsäljare. Men det kan ta ett par månader innan det helt slår igenom. Och känner ni osäkra på det här så hör av er till oss så kan vi gå in och titta så att ni verkligen går in på rätt sida och mixar er telefon. Ja. Och sen kommer vi till det här besvärliga kapitlet. Nätet. Och det finns ju då en massa appar och olika sociala medier som vi med förkärlek ägnar vår tid åt. I de här finns det ganska mycket tävlingar.
som samlar in information. Det är oftast inbakat någonting som, det kan vara erbjudande av olika slag som vi inte riktigt förstår, eller vi ser inte automatiskt att det här är ett försäljningssätt. Ju mer information man lämnar ifrån sig, ju mer riktade erbjudanden får man. Och ju mer riktade och specialanpassade erbjudanden är till mig, ju lättare är det ju naturligtvis att jag blir lurad. En kvinna ringde till mig och hon hade i sitt Facebookflöde sett en jättesnygg kashmirtröja. Den kostade bara lite drygt 500 kronor. Hon kastade sig in i beställningsrutan och klickade i att hon ville ha en sån. Hon fick hem den efter ett tag. Det var inte kashmirull. Alltså det var jättesladdigt. Det var inte samma färg. Det var inte samma modell. Den här var verkligen inte värd 500 kronor. Men hon hade ju ångerrätt, tänkte hon. Men för att man ska kunna utnyttja sin ångerrätt så måste man ju veta vem är det jag handlat av. Vart är det här företaget beläget? Vart ska jag skicka tillbaka tröjan någonstans? Finns det något telefonnummer jag kan ringa till? Nej. Ingenting av det hittade hon. Det där är jätteviktigt att man kollar när man är inne. Särskilt när man är inne på sin lilla telefon och det är liten text och man ser kanske inte allting i telefonen. Vad är det jag tackar ja till? Och erbjudanden som är för sanna. Som låter för bra för att vara sant. Är de sanna, Kristin? Nej, aldrig. Alltså är det för bra för att vara sant så är det inte sant. Det kan vi utgå ifrån. Alltså vad man kan göra är att man är försiktig med att sprida sina kontaktuppgifter. Ju mer uppgifter man lämnar om sig själv, ju mer riktad reklam, ju lättare blir jag lurad. Lämna helst aldrig ut dina kontouppgifter. Och betala helst inte i förväg om inte du gör det med ett kreditkort. Och sätt en limit på den här krediten då, så att inte du kan bli av med hur mycket pengar som helst. Och som sagt, som Kristin sa, så är det ett trygghet att ha att betala med ytterligare en part, alltså en kreditgivare. För då har man ju i alla fall två parter om man då inte hittar kontaktuppgifterna till den man faktiskt har handlat av. Du kan ta nästa bild. Ja. Och det här gäller ju köp på nätet överhuvudtaget. Det är så många som kontaktar oss som har blivit lurade när de har varit ute på nätet. Det ser att göra en snygg hemsida, .se, aha, en svensk sida. Nej, det är inte alls säkert att det är någon svensk sida. Man måste gå in och titta på avtalsvillkoren och integritetspolicyn för att se att det här är ett företag som ligger i Kina. Och du betalar kanske med svenska pengar, men det betyder inte att det är ett svenskt företag. Precis som jag sa till den förra bilden, man har 14 dagars ångerrätt på nätet inom EU. Det gäller även företag som riktar sin marknadsföring mot oss i Sverige till exempel. Så är det ett kinesiskt bolag men riktar sin marknadsföring till Sverige, har svensk text och du kan betala i svenska kronor, då gäller vår lagstiftning. Men får du inte tag i företaget, då spelar det ju ingen roll vilka rättigheter du har. Så du måste alltid, alltid, alltid kolla kontaktuppgifter. Finns det kontaktuppgifter? Går det att få tag på det här företaget till exempel på telefon? Man kan försöka ringa och se om man kommer fram, om man hittar några sådana nummer. Finns det recensioner? Är de sanna? Fritext, sök på företaget, för vi konsumenter är ganska bra på att lägga ut erfarenheter om man har handlat av ett företag och blivit lurad. Många ringer till oss och säger, ja men jag har nu har jag kollat, det är jättemånga som är missnöjda. Ja men det hjälper inte nu, kolla innan. Och som jag sa, låter det för sant för att vara bra? Ja men handla inte där då. Kreditkortet har vi talat om normalt sett. När jag började som konsumentvägledare, då var vi väldigt försiktiga med att göra reklam för kreditkort. Vi varnade för kreditkorten. Men rätt använd. Om man vet att jag är en sån som klarar av att betala mina fakturor. Jag har ordning och reda på mina papper och min mail och allting som kommer in till mig. Då är det bra om du måste betala i förskott att betala med kreditkort. Det finns en liten symbol som ni ser här på bilden. Trygg e-handel.
Och det är ju då ett samarbete där bland annat Svensk Handel är med, där man ställer upp vissa kriterier på att vara med i Trygg e-handel. Klicka på den symbolen, för då ska du komma till Trygg e-handels hemsida. Är det bara en symbol som på denna sidan, här kan ni klicka hur mycket som helst på bilden och det kommer inte att hända någonting alls, för vi är ju inte med i Trygg e-handel. Det här med viktigaste budskapet, hur mycket ångrätt du än har när du handlar på nätet, så är nog det viktigaste budskapet som jag vill förmedla att kolla vem det är du handlar av. Hittar du inte korrekta uppgifter om företaget i fråga, och det ska finnas information om vad som gäller om du vill ångra dig, och det ska finnas information hur du ska göra om det är något fel på det du har köpt, så handla inte från det här företaget. Och det kommer hela tiden nya erbjudanden. Det här är aldrig sista chansen att köpa det här till ett bra pris. För de där chanserna kommer hela tiden. Det gör de. Vi får nya chanser. Visst är det så. Och vi börjar närma oss slutet. Vi har lite tips kvar. Och sen vill vi bara sammanfatta. De här två citaten exemplifierar väldigt bra vad vi har pratat om idag när det gäller ful försäljning. Och det är ju de här situationerna som vi har på konsumentlagarna som skyddar oss. Och där jag, Maria och våra kollegor också kan försöka hjälpa er. Så hör ni det här, lägg på, prata inte vidare. Då är det förmodligen en bedragare som har kontaktat er. Sammanfatta då, vad är det vi har lärt oss idag? Jo, vi har 3 år på oss att klaga på fel. Alla ursprungliga fel. Oavsett om det finns en garanti eller inte, som Maria sa, så har vi 3 år. Och det gäller även när vi köper begagnade varor, så länge vi handlar om företag. Vi har ångerrätten på 14 dagar vid alla former av distansköp. Vi ska inte lämna ut våra uppgifter. Var återhållsamma med det, och framförallt inte betalningsuppgifter. Betala inte i förskott. Tänk på att det är bättre att få hem sin vara, se att man får någon vara och att man får rätt vara, så man inte får en dålig icke-kashmirtröja som man har trott. Och allra viktigast kanske, var försiktiga, var kritiska, ha inte bråttom. Maria sa, det kommer nya tillfällen och det gör det, vi lovar. Tack för att ni har lyssnat på oss idag. Och tveka inte att kontakta vår rådgivning på de här tiderna via telefon eller via mejl. Så, tack så mycket till Maria och till Kristin för den här otroligt intressanta föreläsningen. Många bra tips och mycket bra information. Och är det nu någonting som ni känner liksom att, oh, vad var det de sa om det här? Så kom ihåg, vi kommer att lägga ut den inspelade versionen av det här webbinariet i efterhand. Så det går alldeles utmärkt att titta på det igen. Eller ni kanske vill tipsa era vänner i föreningen, eller grannar eller släktingar och så, att titta på det här i efterhand. Så går det alldeles utmärkt. Nu kommer vi att ta en liten paus, en liten bensträckare. Men vi är tillbaka om 5 minuter, alltså 5 minuter över 11. 11:05 kommer vi tillbaka. Och passa på nu och ställ era frågor i chatten. Eller inte i chatten, utan i Q och A. Och det är den här lilla symbolen med 2 pratbubblor som ni ser längst ner i bild. Skriv era frågor där, allmänt ställda frågor. Så ska vi försöka svara på dem efter den här bensträckaren. Så nu blir det lite svart och tyst härifrån studion, så återkommer vi om 5 minuter. 11:05 ses vi. Hej så länge.
Ja, då är vi tillbaka efter pausen och nu är jag med er också. Hej på er, Cecilia Backentorn heter jag och arbetar tillsammans med Maria och Kristin i det här projektet då hos Sveriges konsumenter som heter Konsumenträtt för alla. Och jag har tittat lite, följt med här och tittat på frågor. Vi har några frågor som har dykt upp. Så att vi tar dem på en gång och sen så sammanfattar vi lite igen. Då ska vi se. Vi hade en fråga om hur hittar man tillförlitliga recensioner helt enkelt? Var ska man handla? Vad säger ni? Ja, alltså det finns ju sådana här sidor på nätet där man kan rata företag. Det finns en som heter Repo bland annat. Men jag skulle säga att gå runt bland vänner och bekanta. Alltså mun mot mun-metoden. Oöverträffad. Kolla, ska du anlita en hantverkare? Men kolla, är det någon annan i din omgivning som har lagt om taket eller vad du nu behöver göra för någonting? Eller ska du köpa en resa eller ska du använda nytt elabonnemang eller telefoniabonnemang eller vad det nu kan vara? Kolla med dina vänner. Vad har de för erfarenhet av det här? Fritextsök. Alltså gå inte på de här värderingssidorna. Utan bara fritextsök. Googla på företaget. Då hittar du plus och minus. Människor som är nöjda och människor som inte är nöjda. Sen ska vi inte glömma att vi har ju inom vissa områden rådgivningsbyråer. Som listar företag som är okej och inte okej. Och där har vi inom el något som heter Energimarknadsbyrån. Vi har någonting som heter telekområdgivarna. När det handlar om alltså, telefoner och bredband och det som har med telekomområdet att göra. Vi har bank och vi har försäkringar. Så där kan man vända sig till rådgivningsbyråer. Det här är också någonting som vi, du och jag, eller konsumentvägledare kan guida dig till. Sen så ska man ju naturligtvis kolla på tidningen Råd och Röns svarta lista. Ett företag som finns där ska man absolut inte använda sig av. För där listar vi ju företag som inte följer allmänna reklamationsbeslut. Sen kan man också ringa till allmänna reklamationsnämnden och fråga. Finns det här företaget anmält till er och hur har det gått? Och är man riktigt, riktigt noggrann. Då ringer man till Kronofogden. Speciellt om du ska anlita en hantverkare. Ring till Kronofogdemyndigheten. Har det här företaget obetalade skatter eller andra fordringar? För då finns det ju risk att om inte de blir klara kommer du aldrig kunna få pengar. Eller om fel ska reparera kommer de aldrig kunna göra det. För att det finns inga pengar i bolaget. Man ska inte anlita någon som är på väg att gå omkull. Och där kan Kronofogden hjälpa det. Allmänna reklamationsnämnden om de är anmälda. Svarta listan ska de inte finnas med på. Dina vänner. Men jättebra tips. Det var en hel lista där. Och jag tänker så här som Veronica sa i början. Vi kommer ju att lägga ut det här webbinariet. Ni kommer kunna se efterhand. Vi skickar ut också presentationen. Och vi kan skicka ut lite länkar till de här. Den här listan är ju faktiskt rätt bra. Om man vill vara noga. Och titta, för de här byråerna vet jag till exempel, det är inte alla som känner till, det är himla fiffigt med områden, specialister som kan de här särskilda frågorna, så det är faktiskt ett jättebra tips. Nu har vi rullat in lite andra frågor, nu ska vi se vi hade det här med att man kan blocka telefonförsäljare, hur gör man? Vet att man kan tysta ner samtal och så vidare, men det var ett nummer, Nix. Hade du tagit fram det där? Ja, absolut. Och telefonnumret om man vill ringa och mixa sin telefon är 077-228-0000. Alltså 4-0 på slutet. Eller så kan vi också gå in på deras hemsida mixtelefon.org. Och man kan också mixa sin reklam också som man vill få. Direkt adresserad reklam. Det är jättebra. Så här kommer lite tips. Och sen är det ju jättebra, vi ser här bland frågor och svar också att det kommer in
Att vi också behöver påminna varandra igen om att bank, kronofogden, myndigheter, de kommer aldrig ringa och begära uppgifter. Så är det bara. Och är det någon som ringer och säger att man ska ringa tillbaks, gör inte det, utan kolla upp det här numret som har ringt dig, leta upp firman. Och hittar man inga uppgifter, låt bli, för det är väldigt, väldigt ofta fusksamtal. Och nu riktar vi oss ju här till er som är medlemmar i SPF Seniorerna. Men det är verkligen inte bara en fråga för seniorer som äldre, utan det är yngre. Och vi alla känner någon eller har själva varit utsatta. Maria pratade ju om 3% av Sveriges befolkning som är drabbade av bedrägeri just nu. Det är ju 100 000-tals människor. Så att det är viktigt att vi pratar om det här. Och också hjälps åt att inte känna skam. För det gör man när man blir utsatt på det här sättet. Men det är inte vi som ska skämmas. Utan det är de här skrupelfria personerna som ägnar sig åt den här verksamheten. Och vi måste hjälpas åt att stoppa det här. Och det är därför vi i det här projektet är så måna om att vi ska prata om de här frågorna. Att ni är välkomna att kontakta oss. Att vi fortsätter att hjälpa varandra i att säga att det är inte vi som ska skämmas, utan ni, och prata om hur vanligt det är och hur vi kan skydda oss mot det. Så det är jättebra. Jag har med dina käppar som jag alltid säger när de ringer och säger att jag skäms så, hur kunde jag gå på det här? Ja, men tänk Jula Bero. Alltså jag tror inte, jag känner ingen som går på, alltså som genomskådar hans tricks. Jag har suttit på ett par föreställningar och blivit grundlurad. Jag ser och jag hör, och han får mig att göra sånt som jag aldrig trodde jag skulle kunna göra. Och sånt som inte är sant. Mm. Alltså det är exakt samma teknik som trollerikonstnärer använder, som bedragarna använder. Mm, absolut, och just det här psykologiska manipulation. Ja. Och det är ju inget i pensel. Nej, verkligen inte. Så att var och stötta varandra i det här. För det här är verkligen en samhällsproblem just nu. Hur kan man göra om man inte orkar åtgärda som vi föreslår? Ja, vad kan man göra då när man inte orkar? Har man möjlighet att ta hjälp av någon kanske? Om man inte själv har förmåga eller så. Man kanske ändå har möjlighet att ringa ett samtal till oss på vägledningen. Och kunna få lite rådgivning och stöd för att komma vidare på något sätt. Och ni ska också veta att det finns ju kommunal vägledning, om inte över hela Sverige så över halva Sverige. Och att man kan börja där med att ringa till sin kommunala vägledning och kan bli lotsad vidare. Det är många företag som fullständigt struntar i NIX. Ja, så kan det mycket väl vara, men det är ändå kanske ett första steg till att göra någonting. Så kan det vara. Och sen så har vi några som säger här att med ett företag man har ringt och man vill sälja ett abonnemang, och de säger att man inte kan få ett skriftligt avtal innan det är tecknat. De läser upp avtalstexten så man ska godkänna den. Hur bemöter man sånt? Mm. Alltså du måste få en bekräftelse på avtalet som du accepterar i skriftlig form, om det nu är telefonförsäljning. Och de har ringt upp dig. Annars finns det inget giltigt avtal överhuvudtaget. Det går inte att teckna ett avtal utan att ha fått en bekräftelse på det som man ska ingå avtal. Mm. Så att det går väl alltid att säga att jag vill tänka på det här. Jag vill ha information och titta vidare innan jag bestämmer mig. Mm. Absolut, och aldrig då signera för att få den informationen. Och man ska aldrig signera att man har tagit någon information. Nej. För då signerar du avtalet och inte information. Just det. Mm. Viktigt. Hörrni, jag tänkte också på det här med lokal, alltså konsumentvägledning. Är det värt att ringa till oss? Alltså, vilken hjälp kan man få om man ringer till vägledning? Ja, om man ringer till oss så vi har ju väldigt bra vägledning. Vi kan titta på avtal, vi kan kontakta företag om det behövs också. Och även vara behjälpliga vid anmälningar till allmänna reklamationsnämnden. Ringer man konsumentvägledning i landet så beror det då, som jag var inne på tidigare, på var man bor, vilken nivå av vägledning som man kan få. Men ring alltid hellre en gång för mycket. Ta det därifrån. Och för att man då inte ska bli besviken när man ringer till oss, så ska man vara medveten om att vi är inte konsumentombudsmän. Vi är alltså inte kan aldrig vara ombud för dig som konsument, utan vi är
opartiska vägledare. Vi talar om vilka lagar och regler som gäller. Och vi, som Kristin sa, kan titta på dina avtal. Var behjälpliga med en anmälan till Allmänna reklamationsnämnden. Men vi kan aldrig säga rätt eller fel. Och vi kan aldrig agera som ombud för någon. Ja, jag tycker vi har svarat på ganska mycket frågor och rört oss lite brett. Ett område som jag kanske saknar, som vi vet att vi får mycket frågor, det är ju hantverkstjänster. Om man nu har någon hantverkare som har varit hemma och läckt om ett tak eller gjort någonting annat och som liksom aldrig blir färdig och det kommer nya fakturer. Vad har man för rättigheter och hur gör man med hantverkarna? Har ni något lite så här universal? Mm. I första hand så ska man ju då, innan man ingår avtal, kolla runt. Vem är det nu som jag har tänkt ingå avtal med? Kolla med Kronofogden och svarta listan till exempel. Börja där. Sen finns det något som heter hantverkarformulär. Och en hantverkarguide på Konsumentverkets hemsida. Och har man inte möjlighet att gå in och titta på Konsumentverkets hemsida, så ringer man till oss om man är medlem i SPF Seniorerna eller någon annan pensionärsorganisation. Eller till sin lokala konsumentvägledare. Och det är väldigt viktigt att man i förväg kommer överens om vad ska göras, till vilket pris ska det göras och hur lång tid ska det ta. Och vad händer om de inte blir färdiga i tid? Många konsumenter tror ju att bara för att de är försenade så får man automatiskt rätt att dra av pengar från fakturan. Men det där med det vi kallar dröjsmålsvite, det måste man särskilt avtala om. Men skriftligheten, Kristin, det är väl A och O. Absolut. Och sen lägga den här tiden som vi räknade på upp nu här innan. För den tiden det tar att börja reda en reklamation sen, den är så mycket längre och jobbigare. Så gör en ordentlig research, som Maria sa. Så sparar ni mycket problem. Då ska vi se. Jag tror inte att det har kommit in några andra frågor än eller så. Vi rundar nog av där och då är det några saker vi vill säga. Att varmt tack för att ni vill lyssna på de här frågorna. Det kan ju kännas lite tungt, lite svårt. Det är mycket juridik och som någon skrev här, hur ska man orka? Ja, nej, men det kanske man faktiskt inte gör. Många av oss gör inte. Jag ska villigt erkänna själv. Jag tycker det är urjobbigt. Så jag är väldigt tacksam att vara i det här projektet och ha möjlighet, närhet till Maria och Kristina att kunna fråga frågor. Men det kan ni också göra. Så att kanske ändå orka ta hjälp eller ringa själv och säga vad ärendet gäller. Och sen liksom bli lotsad därifrån. För det finns väldigt mycket stöd man kan få. Och ibland är det skönt bara att få ett samtal. Att få prata av sig vad som har hänt eller det som man oroar. Eller ser att det här, jag förstår mig inte på det här. För de flesta av oss har jättesvårt att läsa avtal. Och de här litaniorna, avtals... hysterin som vi pratar om inom Sveriges konsumenter. Den är förfärlig för många av oss. Man orkar inte ta sig igenom. Men det finns hjälp att få. Så ta kontakt med din lokala konsumentvägledare. Ring gärna oss. Vi har ju vägledning på Sveriges konsumenter. Och vi lämnar länkar och telefonnummer och så vidare. Så att det är bara att ni ringer. Vi har ju telefontid. Vad har vi nu då? På onsdagar och fredagar har vi. På förmiddagen på onsdagarna 9-11. Och sen på fredagarna också 13-15. Så att ni är varmt välkomna att höra av er till Maria och Kristin. Eller skicka ett mejl. Och vad är det man skickar då till? Då skickar man till rådgivning. Alltså rådgivning utan ringen. snabel@konsumentcentrum.se. Just det. Och det kan vi också... skicka med här i uppgifterna. Jag tror att det ligger också i vår presentation. Och med det tänker jag att vi vill rikta ett varmt tack till er som har lyssnat. Tack för att ni har varit med oss. Och tack för SPF Seniorerna för att vi har det här fina samarbetet tillsammans med er. För att vara i den här studion. Vi är jätteglada för det. Och tack Kristin och Maria för superbra och nyttig information för oss alla att ta del av. Och varmt välkomna att höra av er med frågor till oss. Alla frågor är välkomna. Tack så mycket. Ha en bra nu. Tack.